Självklart är det skillnad mellan män och kvinnor. Alltså det finns ju självklart de biologiska könen man och kvinna. Men sen så tycker jag att det är själva samhället som definierar vad det är som gör dig till en man eller kvinna. Och den största skillnaden är ju såklart biologiskt. Till exempel, jag som man kan inte bära barn, kommer aldrig kunna göra det, även om jag önskar det. Men samtidigt så gör jag också saker som är sociala, som är manliga. Idag sitter jag med ett par byxor och en skjorta som är kodade som manliga. Skulle jag sitta med klänning så skulle jag bli obekväm för att jag har lärt mig att det är kvinnligt kodade kläder. Det är jätteofta som det finns jättemånga normer på hur man ska uppföra sig inom samhället, liksom antingen machokulturen eller att en kvinna ska vara feminin eller bete sig på ett visst sätt för att bli accepterad i samhället. Man kan liksom aldrig lyssna på en kvinna höja rösten, för det är inte okej. I think masculinity and femininity are just a way that society has to categorize what's stereotypically associated with men and what's stereotypically associated with women. Den här performance som jag gör varje dag, det är någonting jag har också lärt mig. Men det finns andra kvinnor som är inte som jag. De gillar inte samma färger som jag gillar. Och de är fortfarande cis-kvinnor, men de vill istället använda, jag vet inte, sportkläder eller motorcykelkörade kläder. In my society, we think feminine and masculine. The girl should not have more expectations. They shouldn't talk about their feelings. They shouldn't think about their sexual life. And then they should live as the father, the brother, and the husband wants. And they should be grateful of these men in the family. So we learn from the beginning to think feminine and masculine. Men, as I have seen in my life, they are not able to express their feelings and talk about, because it's shame, because they should be a man. It's not okay for them to cry or to show their feelings, and I don't think that is good. Det finns en vedertagen idé om att känslor är också sådana manliga och kvinnliga. Vi pratar om att killar är känslokalla, eller vi är dåliga på känslor, och medan kvinnor är känsliga. Man kan även prata om en man som känslig. Men i grund och botten är vi människor, och som människor har vi en tillgång till väldigt, väldigt många känslor. Samhället ändras med tiden, och det är ju att anpassa sig, och jag känner inte att man ska diskriminera någon eller sätta begränsningar på vad som gör en människa för detta eller detta, utan det är någonting personligt och som berör en själv och inte någon annan. For me, it's not really something still that doesn't change or doesn't flow or that can't be combined. I am myself, and if someone wants to call it masculine or feminine or both or neither, that's okay. I'm still myself.